På samma sätt som hjärnan automatiskt bedömer en situation som en möjlig belöning eller ett möjligt hot, gör den med människor. Undermedvetet avgör den om varje person vi möter antingen är en vän eller fiende. Låt säga att det börjar en ny lärare på skolan. Då kommer vi automatiskt att skanna av henne för att avgöra om det är någon vi vill tillbringa mer tid med, en till respons, eller någon vi vill undvika, ifrån respons. Lena, va? Ja. Vill du ha kaffe? Nej, jag är tedrickare. Människor klassas snabbt som vän eller fiende, och i frånvaro av positiva signaler uppfattar hjärnan i regel den okända människan som fiende. Människor vi inte känner tenderar alltså att få etiketten fiende tills motsatsen är bevisad. Om vi känner att någon är en fiende förändras flera hjärnfunktioner. Då tenderar vi att avfärda dennes idéer och misstolkar lättare avsikter och blir lättare upprörda. Mindre positiva reaktioner i ett samarbete. Dessutom hamnar ditt fokus gärna på hur vi ska handskas med vår fiende. Eftersom hjärnan endast kan hålla fokus på en kognitiv uppgift i taget, stjäl det fokus från själva samarbetet. Våra instinkter verkar göra att vi av naturen drar oss tillbaka och behandlar okända som fiender, såvida det inte uppstår en situation som genererar signalsubstansen oxytocin i vår hjärna. Visst heter du Lena? Ja. Ja, du, jag tror att vi går på samma yoga faktiskt och att vi bor ganska nära varandra. Va? Ja, går du på Studio Frid? Ja, va? Ja. Gör du också? Ja. Nej. Jo, och jag tror att jag sett dig. Jaha. Brukar du ha hon, vet du vem Barbara är? Ja. Ja. Det är det bästa jag har lärt ja. Det trivsamma oxytocinet gör oss avslappnade, lugna, trygga och det förbättrar relationer samt minskar stress och oro. Trygga, oxytocinfyllda relationer är avgörande för ett välfungerande samarbete. När vi länkar samman tankar, känslor och mål med andra frigörs oxytocin och vi känner tillit och tillhörighet. Du känner säkert igen den behagliga känslan av ett förtroligt samtal där tankar, känslor och kanske framtidsplaner delas i förtroende. Det är nästan som att samtalet väver ett band av samhörighet mellan de inblandade. Med små medel kan fiende omvandlas till vän. Det kan handla om att skapa situationer där de som ska samarbeta får dela personliga upplevelser eller söka efter gemensamma beröringspunkter. Det kan innebära triviala inslag som väder, vind och vinnaren i Melodifestivalen. Enkla inslag som skapar samhörighet är varken flummigt eller oviktigt. Vikten av att ägna några inledande minuter åt att skapa kontakt förklarar varför så många utbildningar inleds med samarbetsövningar och småsnack. Kamratsystem och mentorsystem handlar såklart också om att skapa samhörighet. Hej allihopa! Så himla roligt att äntligen få träffa er, klass 1C. Jag heter Annika och idag ska vi göra en massa spännande samarbetsövningar och lära känna övningar. Vi ska göra allt från hitta gemensamma nämnare som vad har du för skostorlek, har du ätit tacos, är det din favoritgrej eller kanske har alla här samma bil som ni åker. För att bli medveten om andras känslor och upplevelser är det ofta intressant att börja med att bli medveten om sina egna. Hur reagerar du när du träffar en ny människa? Fundera över känslan av vän eller fiende. Och förändras känslan när du ett möte hittar det som förenar er. Allt ifrån väder, vind, bostadsområde eller hobby.